Så lite mer om diagram i Termodynamik. Enligt van der Waals ekvation, som beskriver nästan idealgas, säga att om ämnesberoende konstanterna a och b är 0 så får vi tillbaka pv lika med rt, den lilla v är specifika volymen, eh, volym per kilo. Den inre energin, lilla u, per kilo. Om det hade haft en idealgas med konstant värmekapacitet cv, så hade vi inte haft en sån här term, för idealgas var ju A lika med B lika med 0. I exempel 12.7 räknar man ut inre energi utifrån den här ekvationen och ser då att man får en extra term här som att göra växelverkan bland molekylerna gör att den inre energin går ner lite grann. Entalpin definieras ju som inre energin plus trycket gånger volymen. Inget konstigt. Och entropin går också att räkna ut från såna här formler. För konstant Cv så får man den här formeln vi ser att intressant nog så förekommer bara storleken hos molekylerna här och inte direkt lilla a som har mer att göra med växelverkan. Dessa växelverkens energin påverkar inte nämnvärt entropin medan storleken hos molekylerna gör det därför att det finns mindre plats för molekylerna att sig på om de själva tar plats. Hur som helst, det vi vill göra här är bara att göra olika variabelbyten. Så Vi börjar med det här trycket. Vi löser ut p från ekvationen vi hade här. Vi delar ner v-b och flyttar över a genom v kvadrat till andra sidan. Så har vi det här trycket. Så det här är explicit formeln för trycket som funktion av temperaturen och volymen. Så har vi ett tv diagram. Så det är lätt med den här formeln att göra konstant-p-kurvor. Vi följer bara, vi bestämmer ett värde på p, till exempel 1 megapascal. Och så räknar vi ut alla värden på t och v sådant att det här är lika med det. Det är lätt att göra med ett program. eller ska man lösa ut det explicit men jag gör det implicit på det sättet jag just beskrev. Vi tar entropiformen så kan vi lösa ut volymen uttryckt i entropin och temperaturen. Vi ser att volymen beror både på entropi och temperaturen Så när vi byter variabler från v till s så kommer det inte bara vara en enkel transformering i ena hållet utan konstant p-kurvorna kommer att vrida sig. De kommer inte bara att skiftas i en riktning utan de kommer att vridas olika på olika ställen. Så här kommer det att se ut. Vi börjar med Pv. Uppenbarligen, tror jag för alla, hoppas jag, så en isobar i ett pv-diagram ett rakt streck. Så har du 40 megapascal, väldigt högt tryck, så är det precis den här linjen, för olika v. Har du 30 megapascal så rör du dig efter den här linjen, för olika v. Men nu byter vi variabel. Vi börjar med att byta trycket till temperaturen. Och det var en formel som vi redan hade. Vi visste vad trycket var som formel av temperatur och volym. Så när jag använder den så får jag den här transformationen. Och Nu ser det mer ut som isobarer i ett tv-diagram. Mättnadskurvan är där de här börjar böja ner. Så om vi går upp till ett punkt där de inte alls börjar ner. Så drar vi ner den när de börjar böja upp igen. Titta gärna på den här sidan om du vi vill veta mer om det här. Den ser ganska utsmetat ut med mättnadskurvan. Det ser inte, inte ut som en kupol som vi är van vid. Men det är för att figurerna i boken där är en kupol så är det logaritmisk skala på x-axeln och jag har vanlig linjär skala. Men det kommer automatiskt in när vi byter till entropi. För som vi såg tidigare så beror entropin logaritmiskt på volymen. Så går jag till ett TS-diagram med transformationen jag tog upp tidigare. Så kommer jag automatiskt att trycka ihop mättnadskurvan ungefär på samma sätt som jag ska gjort i ett diagram med logaritmisk skala på X-axeln. Så nu har jag entropi på X-axeln. Och I ett TS-diagram så är ju en fin idealiserad låda. Mättnadskurvan ser ut ungefär som en är van vid en liten kupol. Så här. De här isobarerna är nu hyfsat komplicerade. Notera också nu, nu kan vi börja kolla på det här i detalj. Vad är det här svängarna här för någonting? Jo, svängarna har att göra med van der Waals gaslag, Det är alltså experimentellt sett är det här fel. Innan så måste man ersätta den här svängen här med ett rakt streck. Och hade du läst wikipedia sidan just om Maxwell Construction så hade du vetat att det är precis det som Maxwell sa. Man kan dra det här raka sträcket så får man en hyfsad approximation till den riktiga mättnadskurvan. Tycker man att det kanske inte var så bra av van gaslag men det finns ingen kubisk ekvation som van deras, som har ett rakt streck i mitten så här. Utan då måste man så, så får man en mycket mer komplicerad ekvation. Så för det jag tänker göra här så räcker det med eh, typ av ekvation. Så titta bara på kurvorna utanför mätnadskurvan och dra ett rakt streck här inne. Nu kan jag vi gå vidare. Vad händer om vi byter T till H? Då får vi det här HS-diagrammet. Här blir mättnadskurvan uppvriden. Så gå och titta nu på ett sånt här HS-diagram och se att du kan hitta mättnadskurvan och att du ser att den verkligen vreds på grund av den här variabeltransformationen från T till H. Som man kan lösa ut explicit eller åtminstone implicit från ekvationerna är hade tidigare. Så sammanfattningen är det finns PV-diagram det finns tv-diagram. Jag tog inte upp pt. Det finns ts, där kanske någon en låda. Det finns hs, där arbetet är vertikalt för att entalpin är på y-axeln. Det finns ph som jag inte tog upp. Det diskuteras i boken till exempel för kylcykel. Och Det finns så många andra diagram. Man kan kombinera de här på andra sätt. Titta gärna på den här sidan för en lite fler exempel. Det här var bara en illustration av hur man byter variabler och att det egentligen ytterst är samma information i alla de här diagrammen. Bara presenteras på olika sätt.